Det är bara att ringa juristen så fixar de skilsmässan. Alltså, hon gillade inte det? Jo, men hon har inget att göra så. Nej. Nej, men så är det ju. Riktigt trevligt var det.
fan, vi drar och badar igen. Vi bara badar oss nästan, men du har fått fram ett bad, du var aslängd sig i badet. Ja, jag en månad, den andra är bara det. Fredriks, vet du, han är dyngsväng. Nej, Arne Wolfs. Ja. Och han är ju inte släkt med... Men han åkte först. Ja, men han åkte. Ja, jajamän.